Hej, vem står jag här med? Jag heter Mats Sällström och jag arbetar som vd på Everdrone AB. Jag har förstått att ni är med på någonting som heter 33-listan. Kan du berätta om det? Det stämmer bra. 33-listan är en lista som sammanställs av tidningen Ny Teknik och Affärsvärlden varje år. Om man tittar där på de mest lovande svenska innovativa startupbolagen. Och i år så har vi kommit med på den listan. Vad är det som har gjort att ni har kvalat in då, tror du? En viktig parameter för att vara med på listan är att man baserar sin uppfinning på egenutvecklad teknik. Det vill säga att man utvecklar egna lösningar, egna tekniska lösningar inom bolaget. Det vill säga att man kombinerar inte ihop tekniska lösningar från tredje part, utan man bygger sin egen lösning från grunden. Så det är en avgörande faktor. Betyder det någonting att hamna på en lista? Ja, det innebär ju alltid en viss synlighet och exponering för oss som bolag, och vi har redan fått en del intressanta samtal och förfrågningar just för att vi har varit med på listan. Tack så mycket.